Postroden över Ålands hav. Efter att den sista postroten gått över Ålands hav i mars 1895 glömdes den gamla postvägen bort. Passagerarfärjorna hade tagit över trafiken mellan Sverige, Åland och Finland redan under andra halvan av 1800-talet. En som inte ville glömma Grisslehamns betydelse var Jonas Nockler som bodde i det gamla posthuset i Grisslehamn. Han hittade dessutom en likasinnad i kommunsekreteraren i Eckerö kommun, Nils Sjöblom. I juni 1966 skulle man fira Roslagens dag i Grisslehamn. Hela ytterhamnen var ombyggd till ett stort marknadsområde. Tidigt på morgonen den 19 juni lämnade Eckerö-skötbåten Trotjänaren med fyra mans besättning Kärringsund på Eckerö med destination Grisslehamn. Ingen allmogebåt hade passerat över havet på cirka 70 år. Under festligheterna i Grisslehamn kom man fram och Jonas Nockler tog emot båten för dagen iklädd en gammal postuniform. Nu var det första initiativet taget. Det skulle dock dröja ytterligare 8 år av förberedelser innan Jonas och Nisse kunde genomföra den första officiella postroden över Ålands hav. Den 15 juni 1974 i strålande solsken startade 33 båtar från postbryggan i Eckerö och 5 timmar och 54 minuter senare kunde familjen Sundins singelskötbåt anlända till Grisslehamn som segrare i den allra första officiella postroden. Ganska snart märkte man dock att det började göras nybyggen, lite smäckrare, lite lättare och med lite större segelytor. Allt för att vara med och slåss om segern i postroden. Därför ändrade man reglerna till den tionde postroden 1983. Så idag så poängbedöms varje båt före start. Dessutom poängbedöms rotarnas klädsel. Både båt och klädsel ska vara så likt allmogebåtar från mitten på 1800-talet. Det här har också betytt att sedan 1983 har det bara hänt en enda gång att första båt i mål har varit totalsegrare. Eftersom totalsegraren räknas ut båtens poäng, klädsens poäng och snabbhet över havet. Tävlingen har ju genomförts varje år fram till 2019 och det behövdes en pandemi för att stoppa allmogebåtarna över Ålands hav. Fram till idag har 290 båtar genomfört sträckan Grisslehamn-Eckerö. Och Rolf Fagerström från Ekenäs i södra Finland har själv genomfört 40 roddar och är därmed den roddare som har rott flest roddare i den moderna postroden. Roslagens sjöfartsminnesförening har idag 7 stycken aktiva båtar som hyrs ut till besättningar som vill prova lyckan i postroden. För vidare information, ring Roslagens sjöfartsmuseum på telefon 0176 502 59, alltså 0176 502 59. Eller hör av er på info@sjofartsmuseet.se. info@sjofartsmuseet.se.